leende. Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Det här blir typ en liten flyttvlogg för att jag ska såklart visa er en liten uppdatering på huset. Det är en liten sväng sedan vi pratade sist, och om jag ska vara helt ärlig så är jag faktiskt lite osäker på exakt hur huset såg ut i senaste vloggen. Det har hunnit vara påsk. Det har hunnit vara, jag har hunnit vara magsjuk. Wow. Och så, Fredrik har också hunnit åka iväg och jobba. Så det är numera jag och hunden i detta hus. Och ingen Fredrik. Idag tänkte jag, jag har sett ut som en liten, jag vet inte vad, liten raccoon i de senaste videorna. Så idag tänkte jag att jag i alla fall skulle fixa håret lite grann. Så att jag ser lite mindre ut som en raccoon. Men välkommen hörni till dagens vlogg. Och den här vloggen, jag tänker börja stadigt med, åh vad gullig jag är. Jag ska inte ha det så här, lovar jag. Jag ska börja stadigt med dagens sponsor. Och det är någonting som jag är så taggad på. Det är nämligen BookBeat. Och hela den här videon är alltså i betalt reklamsamarbete tillsammans med BookBeat. Och om ni har följt mig en enda vlogg, en enda, du vet, en enda någonting, så vet ni att jag är besatt av att läsa böcker och lyssna på böcker. Och jag älskar att göra det. Det är min favoritsysselsättning. Jag är ju en typisk diagnos med alla möjliga halva, vad heter det, bokstavskombinationen som man kan ha. Och det gör att jag vill alltid ha bakgrundsbrus. Jag hatar tysta rum. Jag tycker att det är jobbigt. Jag kan inte koncentrera mig. Och det finns ingenting som jag älskar mer än ljudböcker. Plus att det får allting i livet. Nu gjorde jag fel håll. Allting i livet att vara enklare. Det är enklare att diska. Det är enklare att sminka sig. Det är enklare att koncentrera sig. Alla saker down below. Och min favoritboktjänst är lätt BookBeat. Och jag vill börja faktiskt med ett riktigt roligt och härligt och fantastiskt boktips som jag håller på att lyssna på just nu. Jag är ju en fantasy-nörd ut i fingerspetsarna. Jag älskar också att lyssna på romans överlag. Men just nu så är jag inne i en Colleen Hoover. Jag tror att man säger så. Riktigt sånt träsk. Alla har ju alltid rekommenderat de här böckerna. Det är typ 10 timmars, så inte jättetjocka böcker. Typ 10 timmars romansböcker. Så just nu så lyssnar jag då på Colleen Hoover. Och det här är Förbannade kärlek. Jag älskar ju fantasy som ni vet. Men jag älskar också, min andra favoritkategori är ju romance eller romantik. Och det här är, jag skulle inte riktigt kalla dem bara romantisk. Plotten är romantik, men de är också otroligt det handlar typ om alla relationer och typ vardagsdrama eller vad man ska säga. Och nu kommer min lilla hund här under mig. Och Colleen Hoover gör fantastiskt bra böcker. Jag tror att jag har lyssnat på 4 av hennes böcker bara den här månaden. Jag tror att jag har några kvar. Nu ska vi se här. Det finns 1, 2, 3, 4, 5 på BookBeat och jag har lyssnat på 4, eller jag är på den fjärde nu då. Och det kommer en till som jag, oj oj, om ni hänger på typ BookTok och så har ni säkert sett den här. Det här är Colleen Hoovers då, Dina perfekta sidor. Och den kommer 17 maj och jag älskar, det här är faktiskt en av mina favoritgrejer med BookBeat. Att det kommer in böcker, du vet så här, innan, så att jag vet så här när de kommer. Många böcker ibland kan ju vara lite sega och komma till svenska och till Sverige och så. Då kan man, alltså inte på ljudbokserie utan generellt. Alltså det har alltid varit så. Jag som alltid har varit en bokmal, vi har ju alltid fått vänta. Hej Alice, vi har ju alltid fått vänta på böcker. Och jag tycker att det är så nice att veta i alla fall hur länge som jag väntar. Eller hur Alice? Så är det i alla fall. Så jag i alla fall sitter här nu, det var det jag skulle komma till, och gör i ordning mitt hår lite. Jag är inte riktigt klar än. Och lyssna på min lilla ljudbok, den här är så spännande. Jag har lyssnat på 64%. It is very exciting. Innan jag slutar tjata om BookBeat, men ni vet att jag, det är helt sjukt vad jag älskar böcker alltså. Nu vaknade min skrivare till liv. What is happening? Det jag skulle säga var är att om du använder koden Margareta på BookBeats hemsida så får du 50 dagar gratis lyssning på BookBeat. Det är alltså nästan 2 månader och du kan lyssna helt gratis. Se om BookBeat är någonting för dig och trust me, it will be. Alltså jag lyssnar på ljudbok i alla steg jag gör. När jag duschar, när jag lagar mat, när jag diskar, när jag är ute och går med Harley, när jag, ja men du vet, vad jag än gör så har jag alltid
en ljudbok igång. Och nu är jag och har liksom själva en hel månad. Kan ni tänka er. Så nu blir det ljudboksbernosa. Mina syster är borta. Hon var trött i Harley. Han undrar varför vi är uppe så här tidigt. Ja, du får snart gå och sova om du vill. Ja, du får gå och sova om du vill. Ska berätta för er att poolen är ju här ovanför mitt arbetsrum. Och det finns en herre som är så jävla nyfiken på den. Vad har jag sagt, Harley? Kom ner. Kom ner. Oj, vad han inte lyssnar på mig. Hallå? Du vet att du inte får vara här uppe. Hallå? Mamma är så rädd att du ska ramla i. Jag vill bara säga att det är ett skydd på poolen. Och Harley kommer inte igenom det. Men om han ramlar på sidan. Så är det jättefarligt. Kom ner till mamma nu så hon kan stänga här. Kom ner. Nu kommer jag och hämta dig, Harley. Kan jag sätta er där? Frågan är om ni kommer att ramla. Och i sådana fall ber jag om ursäkt. Oj. Han blev sur nu för att jag tog ner honom och satte honom. Jag satte för en stol. Så att han inte. Vad heter det? Så att han inte kan gå upp till poolen. Nu då så hade jag fått ett mail ifrån. Vad är det? Jag ser det inte ens. Är du under mig? Ja, det var han. Okej. Vänta då, bara. Okej. Hej. Jag hade fått ett mail såg jag nu på morgonen. Alltså klockan är bara 9. Jag hade fått ett mail nu på morgonen ifrån min agent Matilda. Och hon är ju min liksom. Hon är ju min stjärna här i livet. Hon håller koll på mig så att säga. Och det är så skönt att ha någon i sitt hörn. Men nu som helst, hon hade frågat lite frågor här som jag ska sätta mig och svara på. Och sen ska jag svara på lite andra mail. Och det gör jag givetvis medan jag lyssnar på min ljudbok. Fortsättningsvis. Nu har jag suttit här i, shit vad tiden springer iväg, alltså nästan en timme. Och svarat på mail. Kollat, du vet, rubbet liksom. Svarat allting som ska göras. Alltså, om folk bara visste hur mycket jobb det är. Alltså hur mycket tid det tar att bara göra allt det här, ni vet. Back and forth. Åh, jag har en liten hund här. Back and forth. Maila. Och då har jag som sagt ändå min fantastiska lilla Matilda. Som hjälper mig med. Ni vet alla förhandlingar för samarbeten och allting. Och ändå så sitter jag sjuka mängder vid datorn och svarar på mail. Men nu är jag klar med det. Nu ska jag ta min lilla hund. Och så ska vi gå upp. Vet ni vad vi ska göra sen idag då? Det här är ju sminkrummet nu. Jag vet inte om jag har visat det på ett litet tag. Jag tror att det är så här, nu är det lite stökigt för att jag filmade lite av dagen en annan grej. Så här ser det ut nu. Men titta här vad som har kommit. Mina två sista såna här. Garderober. Jag beställde dem från Ikea. De var ju slut. Det måste ni ha sett i tidigare vloggar. Det måste jag ha pratat om. De var ju slut då på varuhuset här. Så jag beställde ifrån nätet. Fast jag tror att det kom här från varuhuset ändå. Men med hemleverans. Och de bar in dem allting. Det var ganska dyrt. Men det fick bara vara så. För att annars skulle jag inte fått hem dem. För att jag är ju själv nu. Fredrik har åkt och jobbat. Så de är här. Och jag ska försöka. Lord have mercy. Och bygga ihop dem där själv sen. Och jag kommer att gråta. Jag kommer antagligen vara lite arg. Så trigger warning på arg Margareta senare i den här videon. Men jag måste få i ordning här inne. Så att jag kan plocka upp allt det här. Som bara ligger i stora drivor runt mitt hus. Fy fan vad fint det kommer bli här inne. Tycker ni inte redan att det har blivit sjukt bra? Nej, rillade av ett. Och sen när jag fått upp dem. Då ska jag beställa extra lampor och sånt till taket. Så får vi se. Vad det blir. Jag ska också ringa min mamma. De ska komma och fixa det sista med vårt internet i veckan. Men, eller min lillebror som gör det. Men min låtsas pappa skulle också dra någon el och så. Ska kolla vilken dag de kommer. Får vi se vad det blir. Nu säger du Alice Jenny, det är sur. Nu ska vi gå upp över våningen. Jag vill också passa på att säga. Att, oj, jag måste släcka här också. Att idag, nu är klockan. Vad är det, vad det kan vara snart. 9:30 kanske. Tiden rinner ifrån mig. Och jag har redan hunnit slarva bort Harley i det här huset 4 gånger. Alltså jag kan inte släppa hur stort det är. Och här ska vi bo liksom. Jag har inte fattat det än. Jag tänkte att jag skulle visa lite mer sen. Det är lite småstökigt nu för this what it is. Men kolla mina nya lampor förresten. Oh my god. Oj, vad har hänt med den här gardinen? Party. Men alltså kolla min nya lampa. Det är en. Vi ska se här. Det är. Jag har 2 stycken. Ser du den bakom i fönstret med? Det är en så kallad flower pot. Och för er som inte vet det, Nordic Nest. Vet ni vad Nordic Nest är? Jag visste inte. Cause I'm not a designer så att säga. Men Nordic Nest är i alla fall en inredningsbutik.
kan jag ställa er här tror ni. En inredningsbutik på nätet. Och deras lager ligger här i Smedby, Kalmar. Och de hade nu i påsk en outlet, utförsäljning, du vet, på skadade kartonger, du vet, såna, massa såna här saker, du vet. Och vi köpte de där lamporna för 2000 kronor styck, snälla. Jag har väl aldrig köpt någonting så dyrt till mitt hem, förutom du vet, typ soffa, förstår ni, någonsin. Men alltså de var perfekta där och jag har fortfarande lite ångest över att jag har lagt de pengarna på en lampa, men, eller två lampor då. Men alltså fy fan, de är så fina, de passar så bra där. Jajamän. Här ser ni också då att det är lite stökigt. Nej, men alltså, jag tycker inte låtsas för er, ni vet det. Det är inte min vibe att vara någonting som jag inte är i mina vloggar. Jag ska bara stoppa lite snabbt någonting i min lilla mage. För att min vän Emma kommer alldeles snart. Och vi ska åka. Hon håller på att välja ut ett par glasögon. Hon kan inte bestämma sig. Så vi ska åka nu och dubbelkolla vilka hon ska ha. Och sen ska jag be henne, istället för att köra hem mig, ska jag be henne att släppa mig vid affären. Och Harley ska få vara själv för första gången idag, en lite längre stund i huset tänkte jag. Så jag ska ta ut honom först givetvis. Men nu ska jag äta något. Min mage är fortfarande lite sådär efter att jag har varit magsjuk. Så att jag är inte jättesugen eller jättehungrig, men jag behöver ändå äta någonting. Gröt kanske. Hans ansikte är bara några centimeter från mitt. Jag är så arg på mig själv att jag log när jag var med. Jag har just satt griller i huvudet på honom. Tja, du kommer inte hitta något. Okej, jag bara plockade ur diskmaskinen lite grann medan jag, min kaffe gjorde, jag gjorde en iskaffe. Men kolla här. Vad i helvete är alla gafflar? Det här är alltså alla gafflar jag har. Det är en gaffel där som jag åt mig igår. Men vad är resten då? Kolla vad många knivar jag har. Vad är alla gafflar? Där kanske någon är. Men alltså jag förstår ingenting. Varför händer alltid det här? Gafflarna också. Fan Fredrik. Nu ska jag gå och åka in till stan med min vän Emma. Hon står utanför i bilen. Och vi ska se här nu då. Om jag också. Vi har inte lämnat Harley själv så mycket i huset än. Vad kan jag sätta er då? Eller alls faktiskt. Det var jättehögt. Oj då. Ja, skitsamma. Här ser ni mig. Och jag ska testa att göra det nu. Alltså vi har ju fått, vi har ju installerat, det fanns larm i huset när vi köpte huset. Men numera så har vi installerat ett nytt larm. Med liksom, vi har kameror överallt och sådär. Och jag vet inte riktigt ännu om Harley utlöser dem eller inte. Alltså de, han ska inte göra det för att han är så liten. Men jag ska testa det nu i alla fall. Nu går jag ut härifrån. Och här har jag min vän. Hallå, ja. Hallå. Tjena, tjena. Här är vi vuxna och diskuterar parkeringsböter. Det var skittyst här. Emma är inte, ja. Emma är inte den tysta människan. Och så kommer kameran fram och då jävlar. Ja, är det dit vi ska? Nej, det är inte den vi ska till. Nej, den var ju i. Ja. Utan att veta att det fanns en större. Jag förstår. Flagship store. Flagship store ska vi till. Ja. Emma, Emma är ju då gammal nu. Så ja. Hon behöver. Hon behöver glasögon, säger jag som har haft glasögon i 10 år. Men ja, de är trasiga. De är trasiga. Nej, jag kan inte det i huvudet. Eftersom jag inte använder dem och jag borde gå. Jag borde gå och förnya mina. Jag kan inte mitt i huvudet, det är så länge sedan jag. Ja, visst, visst. Så nu ska vi i alla fall. Du är typ lika gamla, vill jag också bara säga. Nej, du är mycket, mycket, mycket äldre än mig. Du är ju mamma, Emma. Ja, men det har väl ingenting med det. Jo, men. Jag har med 40 minuter. Jaha, är det så det funkar? Ja, nej, men i alla fall så nu så ska vi gå då och titta på lite glajor åt damen. Får vi se om hon hittar några bra. Det är bara ska du göra idag. Ja, då kör vi. Nu ska vi gå in här. Och jag lovade precis Emma högt att. Ja, oh, pris. Oh, det är snart där hemma. Nästa par. De som jag tittade på, hon gick och tittade nu optiken om hon kunde ha dem som du hade tittat på först. Men det där är alltså en, vad sa jag? Tom Ford. De där petade jag på bara när Emma var. De där var fan snygga. De är lite rosa. Men har ni sett vad som är moder då? Det här är mamma, det kommer jag. Nej men alltså, katastrof. De där var snygga på det tycker jag. Sen är de lite tajta vid öronen. Men, då får, men som sagt, jag sa det till hemma att kan de nog töja ut. Det kunde de, jag har ju så jävla brett huvud.
Så de fick ju böja ut mina med. Gud, jag får ångest, jag borde gå hit och fixa mina egna. De här vill jag ha, hörni. Hur går det för dig? Jag älskar också att jag hjälper till. Jag hade en tanke om att, att det hade varit enklare att gå till en butik där de har mer. Nej, det blir inte enklare. Det är bättre när det bara finns tre par. Här väljer tre utav, eller väljer en utav de här tre. Ja, som det. Fast jag undrar om inte det där, Emma, som du har valt, alltså som du har haft i tankarna hela tiden. Jag undrar fan inte om de är bäst. Jo, jag tror det. Jag tror också det. Och vi var allihopa, du vet, när du frågade om vårat råd. Fast de där är fan fina. Men de är, nej, jag tycker fortfarande de första. Jag gör det. Och det tyckte ju majoriteten utav oss också när du skickade. Ja. Jag gillar dem. Ja, Emma gillar dem. Och jag gillar dem här, så jag vill ha dem här nu. Tycker ni att jag är cool den här? Jag måste gå. Jag sa precis det till Emma att jag borde skämmas. För att jag inte har bokat någon tid att fixa mig själv. Emma lyckades hitta sig ett par glasögon. Nu skämmer jag ut den i en public med kameran. Hur obekväm är du på en skala från 1 till 26? Inte alls. Jag har ingen skammikrofon. Inte jag heller, aldrig haft. Nu är vi på Cayenne, där står det. Och det är typ bakad potatis och så. Vi började hitta någonting som mina, som min mage klarar efter magsjukan. Så. Det var inget fint att säga, de vet ju inte när det gick över. Det är alltså ingen risk att jag skulle smitta någon nu, ska jag säga. Då hade jag inte varit ute. Meny? Ah, där. Så nu ska vi välja oss en bakad potatis. Nu har vi satt oss i alla fall. Jag valde en bakad potatis med skagen. Det gjorde Emma också. Så nu ska vi käka. Säg det där igen, Emma. Va? Säg det igen. Ja, här får du din. Nu är vi på busfrä. Nu är vi på busfrä. Emma sa det, här köps inget nytt. Team, oj då. Min telefon är lite full, eller min kamera är lite full. Hur går det? Ja. Ja, nu så. Yes. Nej, nu ska vi gå upp på busfrä lite. Vi har käkat mat, det var gott. Nu är vi färdiga. Oh, oj, jag har aldrig varit uppe på den här busfrä. Jag har bara varit i den i Oskarshamn. Då är det, oj, då är det i Oskarshamn också. Jajamän. Vi, nu ska vi bara gå in på Hemköp lite och plocka lite mat när jag ändå har lite skjuts i form av Emma. Nu glömde jag givetvis mina påsar i bilen då, men är det spår det? Du får hålla i hem. Jajamän. Jag fick lite handlat i alla fall. Nu är jag vid mitt hus. Här bor jag. Emma släppte mig på hörnet. Ska vi kolla om jag har fått någon post. Här var det låst. Det är väl klart. Shit alltså. Jag är fan husägare, hörni. Om ni har missat det. Nu ska jag gå ut en promenix med min lille stackars bube. Som är säkert supersur för att han har varit själv. Undrar om han har hittat på någonting bus nu då. När han har varit själv. Här var det post så det. Jajamän. Vilken förträffligt ful grind vi har. Jag har inte tänkt på det innan. Men det har vi fan. Måste göra något åt den, tror jag. Måste också tvätta lite. Den är fullt med fågelskit över hela grinden. Okej, så nu då. Om ni undrar vad som piper. Jag ska bara lägga in här. Jag rev ut alla påsar när jag åkte för att jag skulle ha med mig till affären. Men innan jag, om ni undrar vad som pep så var det att jag ställde påsen på... Oj. Ställde jag påsen på spisen. Jag tänkte ge er en snabb liten haul. Och jag vill börja med att visa er vad jag handlat. Men först och främst så vill jag bara återigen. Nu ska jag liksom, nu ska jag städa här inne. Plocka i ordning. Och innan jag visar er vad jag har handlat. Så vill jag bara prata lite mer om BookBeat. Som sagt, inga hemligheter att jag älskar BookBeat. Alltså... Jag vet att jag tjatar om det, jag vet att det här är ett betalt reklamsamarbete, men jag kan inte stressa ner det nog hur mycket jag älskar böcker. Jag tycker att det är så jäkla gött att ha en inspirerande bra historia i öronen medan jag gör annars väldigt tråkiga saker. Och jag tror att många av er håller med, jag vet att många av er gillar att du vet så här, vet, typ titta på film medan ni gör saker och sånt. Jag älskar att lyssna på ljudbok. Och någonting som, vad heter det, som... BookBeat har, som jag tycker att ni ska börja på om ni ännu inte har gjort det, är de har alla Bridgerton-böckerna. Jag har lyssnat på alla flera gånger. Det är inte så länge sedan som jag lyssnade om alla familjen Bridgerton-böckerna. Det är 8 stycken. Jag gjorde det när vi var i Thailand. Såg ni att jag pratade om det, tror jag, i mina vloggar där. Och även då använde jag här BookBeat, såklart, som jag alltid gör numera. Och jag
Aj för fan alltså, de är så himla bra. För er som inte vet det, Bridgerton finns ju nu också med på Netflix. Och man följer de 8 syskonen Bridgerton och deras kärlekshistorier med sin partner. Och de är väldigt annorlunda, det finns någonting för alla. Det finns enemies to lovers, det finns vänner till älskare, det finns... jag vet inte vad jag ska säga, alla tropes, men de är så bra och jag kan verkligen rekommendera dem. Och de är inte tvärlånga heller, vilket jag vet att många av er gillar. De är ungefär 10 timmar, ungefär som jag pratade om Colleen Hoover tidigare. Så det är verkligen mina bästa boktips om ni gillar det. Alltså om ni gillar romans och böcker och så, de är svinbra. Och jag gillar verkligen, återigen, den svenska uppläsaren är fenomenal. Och de finns också... med alla epiloger separat. Om ni någon gång har lyssnat på Bridgerton-böckerna eller läst dem i fysisk bok, så har de alltså epiloger där hon under, jag tror att det är 2001 och 2002 så släppte hon, kan det vara det? Det låter tidigt, vet du vad, jag tror att det är tidigare förresten, nu när jag tänker efter. Men skitsamma, jag tror att de kanske kom på svenska 2001 kanske. Det är alltså epiloger där man får en ytterligare hur det har gått för syskonen Bridgerton. So that's a really good one. Så, nu, det var ett bra tips. Jag lyssnar ju på min Colleen Hoover just nu. Och jag har ytterligare ett boktips lite senare idag. Men, jag ska fortsätta lyssna. Kom ihåg det, koden Margareta, om ni går in på BookBeats hemsida, ger er 50 dagar gratis lyssning för att testa BookBeat och se om det är någonting för er. Och det tycker jag att ni ska kika på. Hur då? Mathall. Jättefranska. Det, tanken vad dyrt bröd har blivit. Jag tror att jag betalade 40 spänn för en jättefranska. Vad i hela. Jag köpte lite tortillabröd för jag ska äta tacos. Eller wraps blir det väl snarare. Sen här såg jag de här. Det här skulle jag inte ha, men jag köpte den då. Det här är tortilla chips med pico de gallo smak. Pico de gallo är en mexikansk, vad kan man säga, tomatsalsa. Jag vet inte om man säger så ens. Åh, det är så jävla gott. Vi gör det hela tiden. Alltså någon swinglish version givetvis. I love that for us. Jag lägger dem här så länge. Sen köpte jag 2 stycken såna här mozzarella pesto pizzor. Jag brukar köpa Dr. Oetker's, eller deras variant som är så jävla god. Men det här är alltså garant, för vi var ju på Hemköp, va? Eller? Och det var det som finns i stan och vi var ju i stan. Jag måste för övrigt så är all mat i våran frys bara inslängt efter flytten. Jag har inte sorterat det än, så borde jag göra det, men jag är inte idag. Sen så i alla fall så köpte jag 2 gurkor, det var 2 för 35. 2 små ynka tomater köpte jag, för de var så jävla dyra. Alltså en del saker. Alltså jag brukade kunna köpa, du vet, tomater, ni vet, 15, 16, kanske 20 kronor kilot, nu bara 80 kronor kilot typ. Nej men alltså det är helt galet. Och paprika köpte jag. I love me some paprika. Åh nej. Åh, jag tappade den här när vi var på väg ut. Den gick sönder. Den här får jag nog försöka äta idag. För jag slängde den ut på asfalten. Den var alltså inte sönder när jag köpte den. Den där får jag nog verkligen försöka käka idag. Lite chili. Den ska jag inte käka idag som sagt. Om jag inte har sagt det nog. Jag har ju varit magsjuk. Jag mår helt bra nu. Om ni undrar när vi var bland folk. Jag är inte smittig överhuvudtaget. Men magen är kanske inte på sin bästa dag än. Osten var billig, så jag köpte en herrgårdsost bara. En gräddfil för en 10. Och ett litet isbergssalladshuvud. Och det var det jag köpte. Jag kände ju typ att jag hade, jag har halloumi eller sån här, vad heter det, grillost. Jag har kyckling, jag har lite annat som jag kan laga mat med. Så jag kände att jag bara behövde mest den här kompletterande handling. Svettig för jag har sprungit i trappan. Nu är det rent och fint här. I plockat diskmaskinen igång. Härligt återvinning som jag ska gå ner med. Och jag väntar på kaffekannan till kaffebryggaren. Sen så är det lite städat här. Men alltså resten av huset ser ut som 7 svåra år. Då undrar ni snart då. Vad är nästa plan för huset? Alltså... ni kommer säkert att få se mer idag, jag kan gå lite runt hur mer sen. Inte jättemycket har hänt sen förra vloggen. För att som sagt, det har varit påsk, jag har varit magsjuk. Fredrik har ju också jobbat nu och så. Nu går jag in i tvättstugan, jag ska flytta till torktumlaren. Här är tvättstugan. Vart kan jag sätta er? Här kanske. Jag ska se. Nej men i alla fall, men inte tvär mycket har hänt sedan
sist. Här är min tvättstuga, har jag ens visat det här? Jag har en tvättstuga och där ute har jag ett torkrum. Nej men vi har inte gjort tvär mycket sen dess. Och vi kommer inte heller att göra tvär mycket precis närmaste minuten liksom. Nästa projekt är ett, vi måste bestämma oss för en soffa här nere i gillestugan. För att vi kan liksom inte göra någonting annat i gillestugan innan vi har en soffa, för att vi vet inte vad vi ska ha för typ av soffa. Och det är problem nummer ett. Problem nummer två är, det där är det enda problemet. Ingenting är annat är egentligen ett problem. Utan vi ska göra sovrummet snart. Det kommer nog kanske, ja inte nästa vlogg, men kanske, jag gör nog kanske några vloggar till emellan. Eftersom jag inte riktigt kan börja filma sminkvideor i vanlig kapacitet än, så kommer jag att fortsätta vlogga lite. Jag har lovat er också, förhoppningsvis, att vlogga lite mer framöver. Men det där kanske vi borde sätta oss ner och prata om, för det är lite känsligt. Min plan har inte riktigt blivit som det har blivit, men hur som helst så kommer det komma en vlogg när jag gör om sovrummet, för det har vi bestämt vilka färger vi ska ha. Jag kanske kan visa där uppe, jag har färgprovarna, eller jag tror att vi har bestämt. Jag ska också köpa ett litet faktiskt prov och måla lite på väggen innan jag gör det. Men den renoveringen, det är den renoveringen då, ska ni få vara med på. Men, mer om det sen. Låt oss sätta oss ner och prata lite efter att jag startat den här. Men låt oss då prata om hela vloggsituationen. För er som följer mig på Instagram får ju ofta lite mer real-time uppdatering på saker. Och när jag la upp våran flyttvlogg där vi faktiskt flyttade, så är det så fruktansvärt mycket människor som har så fruktansvärt mycket åsikter om saker. Jag vet att många som följer den inte känner den. Eller ni känner ju inte mig, men jag upplever att jag lämnar en ganska tydlig bild av vem jag är. Och jag blir väldigt sällan ledsen, jag blir väldigt sällan, jag får mycket såna här kommentarer, du vet, bara oh shit, börja träna, fett och bla bla bla. De stör inte mig, de gör mig genuint inte ledsen. Alltså jag kunde inte bry mig mer, jag skakar av mig det så mycket. Men ni skriver ibland saker som får mig att bli tokig. Jag tycker att jag är en smart person som inte tar speciellt mycket dramatiska beslut när det kommer till vårat liv. Och vi, att vi har köpt ett hus. En del utav er får det låta som att det är det sämsta man kan göra i hela universums världen. Och vi är liksom typ, vad ska man säga, jag blir typ så jävla ledsen och ärligt talat lite bestört. Vet, det är så mycket kommentarer i stil med typ så här: varför har ni gjort det här? Eller har ni ens besiktat poolen? Eller vet ni verkligen vad ni ger er in på? Det är mycket jobb med ett hus, bla bla bla. Alltså förlåt, men vi är inte dumma i huvudet. We know att det är mycket jobb med ett hus. Och jag kan ibland vara så här. Lite gnällig på Instagram och bara, jag vet inte hur man skruvar en skruv. I'm sorry, but I'm lying. Jag vet hur man skruvar en skruv. Alltså jag är inte dum i huvudet, Fredrik är inte dum i huvudet. Vi har en stor familj som ni har sett i de här tidigare vloggarna. Du vet, varenda jävel är elektriker eller något annat aktivt yrke. Och de är hjälpsamma och det är vi också, jag och Fredrik alltså. Så det är inte så bara att vi bara tar emot massa hjälp liksom, utan vi hjälper också gärna till. Och du vet, vi har, du vet, jag, det är jobbigt att säga, jag hade tänkt att berätta för er när den här flytten var klar att jag har planerat att börja vlogga lite mer på min kanal. Min kanal kommer alltid huvudsakligen att vara en sminkkanal, men eller en skönhetskanal, men jag vet att ni verkligen uppskattar vloggarna och jag uppskattar verkligen vloggarna. Det är fantastiskt roligt att själv kunna gå tillbaka och se, och jag vet verkligen hur mycket ni har tyckt om vloggarna typ när jag och Fredrik har varit i Thailand och så. Jag vill jättegärna att ni ska ta del av vårat liv mer, men det, jag tror inte att det kan bli så, eller jag vet inte hur det skulle kunna bli så, för att om bilden utåt visar att man typ, alltså som att jag är helt dum i huvudet och inte ens kan ta hand, förstår du, om min hund eller mig själv eller hus eller någonting, då är inte jag intresserad av att dela med mig av mitt liv, för det är liksom inte så situationen ser ut. Jag är medveten om att vi har tagit ett
superstort steg. Men jag och Fredrik är inte 14 och 18 år gamla. Jag är 30. Fredrik är betydligt äldre än mig. Okej, betydligt, nu fick det låta som att han var 100 år gammal. Men Fredrik är född 86, jag är född 93. Vi är inte två små barn. Vi har båda jobbat länge och hårt och mycket. Och vi vet att det här är ett jättedyrt hus och så. Men vi har tagit den här investeringen och offrat jättemycket för att vi ska kunna köpa det här huset. Och gjort det här inte alls spontant, utan det är väldigt uträknat och balanserat, och det gör mig väldigt, väldigt, väldigt ledsen att jag inte kan få dela med mig utav det utan att få massa skit som att man är helt korkad liksom. Och det gör mig jätteledsen, så jag hade liksom tänkt att köra på hela år. Jag kommer definitivt vlogga mer, åtminstone några gånger i månaden, men jag tror inte att jag pallar det. Jag fattar inte hur livsstilsinfluencers pallar det, punkt. Och jag tror inte att jag gör det. Så det kommer att fortsätta vara fokus, det kommer alltid vara, fortsätta vara fokus på smink och skönhet. Men jag hade tänkt att jag skulle kunna dela med mig lite mer av mitt liv. Men just nu så pallar jag faktiskt inte det. Så att jag vet inte hur många fler vloggar det kommer komma. Det kommer komma lite till, för jag har lite planerat och tänkt lite och så. Men det är svårt att resa alltså. Nu ska jag sätta mig här lite bara och scrolla på min telefon lite och gosa med hunden. Sen ska vi gå ut och ta en liten promenad. Jag. Snälla, vad skulle jag gjort utan min mamma? Alltså jag har ju två stycken stommar här då som ska på den här väggen. Där jag kan då ha mer smink. Och det är alltså identiskt med en sån här stomme. Där jag då har lådor bland annat här borta. Och min mamma, jag skulle bara ringa och kolla för min, när de byggde ihop stommarna här, som jag sett i de tidigare videorna, så höll jag på med annat för vi var så många. Så de har satt i de här, Fredrik har satt i lådorna. Så den här omgången, när de byggde de här, för jag hade ju de här stommarna i min gamla lägenhet, så har jag inte hjälpt till. Och det är väldigt lågt, alltså det här är ju i källaren som sagt, så taket är ganska lågt här inne. Och sen har vi då den här som ni ser här kanske, en ventil, eller alltså en ventiltrumma eller vad man ska säga. Där innanför sitter liksom ventilationen. Och så det är lite lägre på vissa ställen och så. Och mamma sa nu, för att jag skulle bara ringa och fråga någonting annat. Som jag undrade, jag kommer inte ens ihåg vad det var nu. Och då sa hon det att du kan inte bygga ihop dem själv, för de måste byggas ihop stående. Annars så lägger man, alltså bygger man ihop dem liggande och sen så bär man in dem på plats, som man säger, eller ställer upp dem. Men det går inte här inne för att det är för lågt till tak. Så jag behöver sätta ihop dem stående, och det kan man inte göra själv. Så då erbjöd sig min mamma, men vi kan komma efter jobbet idag. För de jobbar fortfarande, klockan är snart 3:30 för er som undrar. Och då så sa jag det, men gör inte det om ni inte absolut, absolut, absolut vill. För att det är ingen panik, jag kan ju jobba. Alltså även om det inte är ideellt eller perfekt som ni förstår att jobba ur det här, så kan jag göra det. Allt använt och öppnat smink är ju uppplockat här borta. Det här är alltså sånt som jag ska göra content med, hudvård etc. bla bla bla. Allt smink är liksom uppe. Så vi får se lite vad som händer. Men Matilda hade ringt igen nu. Jag glömde för övrigt, oj, jag glömde för övrigt kameran helt innan jag var ute med hunden förut. Så vi var ute på en lite längre promenad och Harley gjorde sina behov och sådär. Vi lekte lite ute. Vi gick ner till vattnet, vi har så himla nära här till vattnet. Där borta finns det massa grönområdet och så. Så där borta var vi lite. Och nu då så ska jag svara på mejlet så som Matilda bad mig svara på, för det var någonting viktigt. Nu så vet jag inte vad jag ska göra. Nu känner jag mig helt uppe i varv här. Jag funderar på om jag bara ska gå upp och städa då och hoppas att mamma och de kommer ikväll. Jag hoppas ju typ att de kommer, för jag vill bygga ihop de här. Men jag hoppas ju typ samtidigt att de inte kommer, för att det är så synd om min stackars mamma och min stackars låtsaspappa, extra pappa, bonuspappa. Jag kan aldrig bestämma mig vad han är för något. För att de är bara här och sliter hela dagarna. Oh! Jag måste ta med dem här, det ska jag ta upp till köket nu. Jag behöver tvätta mina penslar. Det ska jag göra ikväll. Kanske med en live, det vore kul eller? Och länge sen. Vad ser om jag orkar det. Fortfarande som sagt lite småsliten av. Det beror på om mamma och någon kommer. Om mamma och någon inte kommer, då ska jag ändå live och tvätta dem där ikväll. Det blir bra. Okej, nu har jag tagit lite grejer som jag ska bära upp i badrummet och börja testa. Jag kan säga det att det finns en grej med det här huset som jag inte var beredd på att jag skulle känna. Och jag inte, jag trodde verkligen inte att det här skulle bli ett problem. Men jag blir lite stressad av, eller ganska mycket faktiskt, att det är så mycket plats för saker, förstår du? Jag är van vid att vi, oj då. Ja, ja, sätter väl i här så länge då. Oj, oj, oj. Nej men du vet, jag är inte van vid att
jag vet inte, det är liksom en mix mellan att det är för tomt överallt och för stökigt, förstår ni? Det är inte en bra mix, I don't like it, jag kan inte förklara känslan. Och just nu till exempel i sminkrummet då, så alltså ljuset i badrummet är 10 av 10. Mängden content som ska spelas in här. Nej men du vet, det är bara någonting i alla fall som stressar mig very much. Så, I'm sorry, jag kan inte förklara det bättre. Vi får nog skylla på tillfällig hjärndödhet eller något sånt där. Bara för det, när jag stod här nu så ringde min mamma och hon sa att hon är på väg. Och jag städade lite. Jag vet inte, alltså det här är så jävla ADHD-ig egenskap. Att bara såhär, åh jag har massa saker att göra, jag har massa planer. Nej, här blir det skitigt, låt mig städa lite. Alltså, vem kan relatera till det då? Ja. Okej, nu kommer jag på någonting askul som jag glömde bort att visa. Eller jag har inte, inte glömt bort att visa. Här är mitt städskåp, eller det är hund och städskåp, och så har jag ytterligare ett städskåp här. Men den här har jag sparat till det nya huset. Det här är alltså från Scrub Daddy, ni vet företaget. Det här är deras Dish Daddy. Jag har också extra såna här refills-grejer. Jag vet att det är de som gör de här, ni vet. Scrub Daddy, Scrubsen. Enda vi använder överdrivet bäst. Och det säger jag som någon som hatar att städa och diska. Och nu menar jag, alltså jag hatar. With a burning passion hatar jag. Så, I'm excited about it. Nu ska vi se här. Jag vet inte om ni står så bra på den här lilla fläkten, but here we go. Det är alltså en sån här klassiker, ni vet. Där man häller diskmedel som jag har här. Rakt i. Ser ni? Dish därin. Sen sätter man på. Oj, jag tror jag tog lite för mycket kanske. Nej, det är bra. Och så skruvar man på den och kolla. Och så trycker man då, och ni ser här när jag trycker nu. Åh, yeah! Det här skulle jag haft för 2 timmar sedan när jag skrubbade hela den här bänken. Jag måste testa nu ändå. Okej, är ni redo? It's so beautiful. Okej, jag älskar den redan. Jag älskar den redan. Och den ser så jävla äcklig ut, nasty. Älskar! Och sen står den bra där. Jag står det bra där. Skräp. Just det, jag har hittat massa disk över hela huset. Ytterligare en nackdel med att ha ett stort hus, hörni. Disk, skräp, överallt. Man kan ställa dem överallt. Ni kanske är en typ av person som bara, åh, stökigt, jag går och ställer den på sin plats. Magis är, åh, alla glasen är slut. Låt mig se vart de är någonstans. Boy. Nu är min mamma här. De har ju varit här så himla lite, som ni har sett på vloggarna. Så vi ska bygga de här nu, stommarna. Till, jag berättade ju om det tidigare idag, de här garderobstommarna. Tror du vi klarar det, mamma? Absolut. Ja, det får vi ju göra nu. Girl power! Fuck yeah, låt oss. Ja, då har vi plockat upp de här då. Mamma står och sorterar skruvar för förbannelse. Åh, så kul mamma. Att bygga ihop IKEA-saker. Wow. Jag har tappat en plugg. Nej men mamma. Första bara, slit upp påsen. Hej då. Mamma kör en duobygg här. Hon bygger båda stommarna samtidigt. Tycker det känns kaxigt mamma. Och våga. Jag gör inte så mycket. Jag står mest och tittar på. Halle står också mest och tittar på. Hur mycket tycker du att Halle hjälper till på en skala från 1 till 10 mamma? Typ 0. Typ 0? Det är ett ganska dåligt betyg, Harley. Jag vill bara säga det. Vi var glada över att ni inte filmades, eller när jag filmade det här psykbrytet. Mamma var trevlig och snäll som alla andra. Jag var allt annat än trevlig och snäll. Men nu är den i alla fall ihop den första. Nu är det bara baksidan på den här, var mamma kvar, eller? Mm. Och sen så är det en till då. Fan vad skoj. Men nu ska vi gå och ta lite luft ute och kissa hunden också. Ja, är du kissnödig, Harley? Ja, hell no, mamma. Det här, hörni. Den andra gick betydligt jävla smidigare. Nu ska jag gå bak här och gömma en. Varsågod. Vi spik. Här ska hon spika mamma sen.
Jag gillar också att du kommer och slavar mamma. Jag bara står här med spiken. Det här är mer än vad Fredrik brukar låta mig hjälpa till i alla fall. Och med det hörni så har jag klätt av mig. Jag är tillbaka på toaletten uppe. Min mamma åkte för lite stund sedan vi satt och pratade lite skit. Vi byggde ihop nästan hela garderoberna så att det nästan i alla lådorna. Och sedan så bar vi ut skräpet i garaget och bara in en låda. Jag hade extra lådor där som jag trodde. Och de lådorna sätter jag in imorgon tänker jag. Och ni kommer få se slutresultatet på sminkrummet kanske i en kommande vlogg snart om ni är sugna. Vill ni ha typ en riktig house tour och så kan jag gärna göra det. Men hur som helst nu ska jag göra en lång och god hudvårdsrutin. Jag tror kanske till och med att jag lägger mig i ett bad faktiskt och bara tar det lugnt. Jag har inte ätit någon middag än. Jag har lite ont i magen. Jag tror att det är för att jag har varit igång nu. Men jag ska göra med någon liksom gosig. Jag har lite värmesoppor och lite någon gosigt liksom till middag, så don't you guys worry. Jag vet att jag inte har ätit så mycket idag. Men det blir lite så när man har varit magsjuk, även om det är en liten stund sen, att man liksom inte är så hungrig liksom. Men hur som helst så ska jag börja ta det lugnt här hemma, lägga mitt bad. Och vad gör jag då? Jo, givetvis, åh vad fint. Givetvis så lyssnar jag på ljudbok. Och jag tänkte att jag skulle dela med mig av ett sista, helt fantastiskt, fantastiskt. Och då menar jag fantastiskt boktips ifrån mig till er. Och det är inget mindre än min absoluta favoritbokserie. Och det är från en av mina mest lästa och älskade författare genom tiderna, och det är inget mindre, om ni följer mig på Instagram så vet jag att jag pratade om den. Det är inget mindre än A Court of Thorns and Roses. Och det är från Sarah J. Maas. Och det är en helt fantastisk fantasyförfattare som i den här serien får hon ha tre stycken main-serier. Det heter Throne of Glass, eller Glastronen på svenska. A Court of Thorns and Roses, eller då ett hov av rosor och taggar. Eller den sista som heter Crescent City. Och jag är lite osäker på vad den heter på svenska faktiskt. Men hur som helst så är det här något av det bästa jag läst. Just A Court of Thorns and Roses handlar om Feyre, som är en människa som lever väldigt fattigt med sin familj. Det händer massa saker och hon hamnar i Prithian, som är, gud vad svårt det är att beskriva en bok så här som man älskar så mycket utan att spoila någonting givetvis, som hamnar då i Prithian som är där the fairies are. Och som ni förstår så är fairies i den här världen inte kanske små, ni vet, små glittriga söta kjolar hit och dit, utan det är stora, starka, läskiga karar och kvinnor. Och det är givetvis väldigt mycket romans, men också en sjukt spännande plott med superfina relationsbyggnader, jättefin worldbuilding utan att vara för tung. Supertrevlig både på svenska och på engelska. Och absolut älskar Sarah J. Maas. Om ni inte har läst hennes böcker och ni gillar fantasy i någon utsträckning så gör det. Jag skulle säga att de är lite mer åt det vuxna hållet. Men det är inte exklusivt vuxenböcker om man säger så. Det beror kanske lite på vad man tycker är okej. Sjukt bra bokräck i alla fall. Och som ni förstår redan nu så älskar jag BookBeat. Och jag är så glad att ha fått jobba med dem hela den här videon. Jag hoppas att vi kommer jobba många gånger framöver. Så om ni är sugna på att testa BookBeat, använd koden Margareta för 50 dagar fri lyssning. Det är inga krav på att fortsätta lyssna, betala och så vidare, utan du kan få 50 dagar helt gratis lyssning. Och jag hoppas verkligen att ni testar. BookBeat är på riktigt den bästa lyssning- och lästjänsten som du kan tänka dig. Och du kan ju som sagt också då läsa fysiska böcker liksom i din iPad eller din telefon och så. Vilket är sjukt smidigt. Ibland så känner jag i alla fall att jag hade velat kunna läsa trots att jag inte har en fysisk bok. Så det är så smidigt, smidigt. Men givetvis också då ljudböcker. Tack så mycket för idag hörni. Glöm inte bort Margareta för 50 dagar gratis lyssning. Och vill ni ha flera boktips, skriv till mig. Eller skriv en kommentar nedanför vad ni gillar. Jag har läst hundratals böcker, kanske rent av tusentals böcker sedan jag var ung. Så jag har sjuka rekommendationer. Och även om jag mest lyssnar på fantasy och romantik numera, så har jag lyssnat på allt från sci-fi till krim till, alltså you name it, I have listened to it, kan vi säga. I love it. Tack så jättemycket för idag. Hoppas ni gillat den här vloggen. Och glöm för tusan inte bort att lämna en kommentar om ni gillade dagens video.